Hej! Det här är Sörby gravfält som ligger i Årsunda på någonting som heter Enköpingsåsen. En gång i världen, och det var väl den yngre stenåldern, nej, vikingatiden, så fanns det en led som gick härifrån till Enköping, till Mälarområdet. De transporterade mycket varor. Och på det här området så finns det ungefär 100 gravar. Därför är det så kuperat, för alla de här knölarna är en grav. Och tydligen så skulle det vara människor som har bott runt om på gårdarna här som de har begravt. Mycket fin natur. Det är så jämnt och mycket enar och jättehärligt. Ja. Så nu ska vi gå runt här och titta på högarna. Fin regnig höstdag. Ja, verkligen. Årsunda. Det är där det händer, eller hände. Ja, det här var ingen gravplats i alla fall, för här kryllar av liv. Ja, varje sån här knöl här då är en grav där någon är begravd, som sagt. Och i de här gravarna så kan man hitta olika tillhörigheter som de ville begravas med. Någon grej som de var kär eller om det är något djur ifrån gården som de ville ha med sig. Så det är mycket många gravar att titta på. Ja, nu kan man ju tro att det har varit någon epidemi eller någonting här eftersom det är så mycket gravar. Men de här gravarna har faktiskt bildats under en tidsperiod på 400 år. Och de begravdes ofta nära vägen så här för att man skulle se att det bodde folk här i byarna. Så det är ett sätt att visa. Det är väl dåtidens kyrkogård kanske. Gästrikland var ju ett järnområde redan på järnåldern. Man har hittat slagg i gravarna, så järnet var inte bara ett arbete, det hade faktiskt en symbolisk betydelse. Så det man levde för, det tog man med sig in i graven kan man säga. Ja, jag har en spade med så jag ska faktiskt kolla lite grann om jag hittar något gravfynd faktiskt. Och då har jag faktiskt bett Anneli gå vakt så att ingen kommer, för jag kan tänka mig att det är dryga böter om man skulle åka dit på och hämta några fina hjälmar eller vad det kan vara vi hittar. Ser du någon, Anneli? Hon hör ingenting. Hon är så fokuserad på jobb och nu är så nervös att vi ska åka dit. Jag hittade något. Det var bara någon hjälm. Här hittar jag något mer. Det var bara en gammal kniv. Jag skiter i det här när jag ger upp. Anneli, vart tog du vägen? Skit i det där nu. Kom tillbaka. Vi packar ihop grejerna och så drar vi vidare. Här fanns ingenting för oss. Ja, sådana här gravar lades ju ofta på åser och gärna i genomfartsleder eller vid vatten. Och det här är ju vid Enköpingsåsen där vattnet är inte långt ifrån. Det är ju Storsjön som ligger i närheten. Och det här är Gästriklands största gravfynd faktiskt. Det var ju uppemot 100 gravar här och det var ju under tiden 600 till 1050-talet. Och det var ju Vendela-tiden till vikingatiden då. Och det var ju faktiskt på den tiden när vikingarna började segla till England. Men även folk från andra
länder i Europa kom ju hit också. Så det var väl på den tiden då vikingarna började resa runt lite grann. Och i de här gravarna så hittar man ju inte bara vapen och hjälmar. Man har faktiskt hittat jättemycket smycken också. Det gjorde tyvärr inte vi. Vi hade hoppats på någon fin fet ring eller någonting, men det hittar vi inte. Men den äldsta fyndet de har hittat här, eller äldsta, det som är längst bort ifrån, det är en smycke från Svarta havet. Så de har ju färdats ganska långt, vikingarna. Men hallå, gå inte i gravarna. Kom upp därifrån. Var inte där ner och traska. Svamparna växer på en rad. Ja, det. De går till trädet. Vad coolt. Ser lattjo ut. Ja. Man ser ju att de är upplagda. Det blir det inte. Kanske hövdingen som bor där då. Tror jag säkert. Ja. Nu ligger det här efter väg 272 genom Årsunda, så det är väldigt mycket trafik som leder igenom här. Men det här då, Norrlands stadsarbeten, det var en organisation som inrättades för att hantera statliga reservarbetsplatser i norra Sverige under en period av hög arbetslöshet, troligen kopplat till 1930-talets depression. Nu vet vi det. Ja, antagligen är det här staketet ifrån 1930-talet också. Det såg väldigt rappligt ut. Mm. Och det var härifrån de tog sitt vatten. Ja, det där med vattnet där, då ska vi säga att det är första bensinstationen, för där stannade hästarna och tankades på med vatten. Och åsnorna, de drog ju minst, de drog ju 0,2 liter milen bara. Och det är som dagens Skoda kan man säga. Men de flesta hade ju hästar och det är därför det heter hästkraft i bilarna nu för tiden. Och nu har ju den moderna människan tagit över. Och det ser vi spår av här. Synd. Nu har vi kommit till själva vikingabyn. Det här är väl någon sorts fälla eller någonting, men inte vet jag hur det ska lyckas fånga någon med den. Hoppsan. Ja, det här såg inte bra ut, men ni har ju faktiskt oturen, för det ligger en gravplats inte långt härifrån. Det gick bättre än vad jag trodde, så nu är vi tillbaka till Årsunda strandbaden, till campingen.
Ja, det är inte vackert så säg. Sån här bär tog man när man var liten. Så la man på backen och så ploppade man dem. Så la man sådär. Hoppa. Och nu var vi ju inte här endast för att hoppa på gravkullar, utan det finns en anledning till att vi är här i Årsunda igen. Det är oktoberfest här på campingen ikväll med mat, dryck och underhållning. Och maten är surkål med bratwurst eller schnitzel och rostad potatis. Och 60 ton bogetryck spelar. Så här blir det livat ikväll. Riktigt skoj. Kul. Nej, nu ska vi gå och förbereda oss för festen. Men jag tror att ni får nog inte följa med på festen. Så vi slutar filma här, så syns vi imorgon bitti igen. Just ja, vi måste pumpa däcken av innan vi far hem. Men jag kan göra det. Men har du grejer så du kan pumpa? Eller vad då? Ja, men jag fixar det här. Ja. Okej, bra. Så, nu är jag klar, men Och då har du pumpat däcken nu? Jag har inte hört något. det var så mycket, men jag pumpar bara upp till. Va? Nu måste jag gå och kolla. Ja, jag gör det. Men Anneli. Men titta. Jag går inte. Har du pumpat med pumper? Du sa ju jag skulle pumpa. Herregud. Ja, så kan man ju också pumpa däck. Ja, så kan man ju också pumpa däck, men det var inte så jag menade. Ja, men då så. Då är det slut på den här filmen också. Och ni vet ju precis vad ni ska göra. Ni ska trycka gilla, kommentera och prenumerera. Och sen så syns vi i nästa film. Ha en bra dag. Puss och kram. Hej då.